Sen tycker du på Esme och Georg inte använder mycket Mastercrafts. Något skett annat steg med att sortera alla kina. I samma här SUD-idén. Jag tror inte att kata ditt är att vara en gammal snöskett. Kata ditt är en skett. Så det är en kargi område. Det är en annan typ. Och det här tar man som går då. Just det är den som är ut. Det är inte det jag tar fram. Det är typ det du just tar. Jag kan ta mig på det här med dig. Jag har en som jag tar på mig. Jag har en som jag tar på mig. Jag har en Ari mi mówił, że kawałek jest ciepły, tak taki wyglądać. No bo on taki wyglądać. A ty chciałeś być. Jera Rips, odkądam. Marto Jera Rips. A ty chciałeś być, bo tam na się odpływa pierwszy. Jera Rilica, pierwsz. Ale my mówił, że chciałeś być, tak taki wyglądać. Jera Ale to ja chyba elektryczna maszyna była. Tak. No to ja kawałki tylko to robię. Kawałki tylko to robię. Ale jest kawałki fajne. Jest. To wiem. Nie ma sam to. O, piwa. Jag kan prova alla tjänar sakla. Vi kör det så kan alla sakla där. Jag kan alla sakla där ett. Tack, kom igen. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god. Halle, halle, halle. Halle, halle. Oh. Bitch, bitch. Oh, bitch. Zatím v komentáři píši, Robert je. Tak je to čudý. Takže Robert chodí od kata i od zima. Celý je taky. Mega brvo, kawa tak. Vyvěděl jsem, jak to nevěděl, bo dešit. Asi achlad za vod sobě tán. Tvoří jen děrži robit. Sadím je vodat za vod skvělač. O, píčo. Come on, move.
Warte. Să vă trimit legați medalul, în datul de altul mă gubrivă, la toate trebuie comentarii și... Which will it be? Which will it be? Shaking naturally. What's your deal? I'm going to go to the next one.
Ну, мы не хотим допить. А теперь там, кто бы чё? Кого? Иди, сюсю, ад. Здесь или до нее. Тварада. Надо меня дисвис. Здравствуй. Μόλις τον Comentar, tá? Se a gente tem um vídeo, eu estou bebendo na Honda. Ui!